Jag ska bestämma minimi- och maximivärdet med hjälp av första och andra derivatan. Så här tar vi och deriverar, tittar på andra derivatan om det är en maximipunkt eller minimipunkt. Och så sen bestämmer vi funktionsvärdet, och det är funktionsvärdet som är svaret här. Så jag tar och deriverar till att börja med. Derivatan, 2 gånger 3, det blir 6x upphöjt till 2. Plus 3 gånger 2, det blir 6x där, minus 12. Sätter derivatan lika med 0. Så får jag 6x i kvadrat plus 6x minus 12 lika med 0. Dividera samtliga termer med 6, jag kan använda PQ-formen. Så x i kvadrat plus x minus 2 där, lika med 0. Och nu löste vi PQ-formen, så x är lika med halva koefficienten före x med ombytecken. Så det blir minus en halv plus minus kvadratroten. En halv i kvadrat plus 2. En halv i kvadrat, det är 0,25. Så jag får här x är lika med minus en halv plus minus 2,25. Sådär. Och kvadratroten ur 2,25, det är 1,5. Så jag får här att x är lika med minus en halv plus minus 1,5. Och 1,5 uttryckt i halva, det är 3 halva. Sådär. Så. Och då tar vi och får fram de här. Minus en halv minus 3 halva. Det blir minus 4 halva. Och minus 4 halva, det är minus 2. Och den andra då får jag minus en halv plus 3 halva. Och det blir plus 2 halva. Och 2 halva, det är detsamma som 1. Så där har jag mina två x-värden som ger då att derivatan är lika med 0. Så här har vi derivatans nollställen. Och då tar jag och tar fram andra derivatan. Så vi tar f bis för x. 6 gånger 2, det är 12x plus 6 på det där sättet. Och så tar vi f bis minus 2. Så får jag 12 gånger minus 2 plus 6. Det där blir minus 24 plus 6. Det är lika med minus 18. Så här har vi då, om vi undersöker, vi har ett negativt värde på andra derivatan. Så då har vi en negativ gubbe, och då har vi en maximipunkt. Så det där är en maximipunkt. Och så sen gör vi likadant f bis 1. Så får jag då andra derivatan. 12 multiplicerat med 1 plus 6. Och det här blir 12 plus 18, nej, 12 plus 6 som är 18. Så positiv. Så där munnen ser ut så här. Då är det en minimipunkt. Så där. Så här har vi en maximipunkt och där har jag en minimipunkt. Då sätter jag in de här båda x-värdena i funktionen för att ta fram då värdet på funktionen då. F av minus 2. Då får jag 2 gånger minus 2 upphöjt till 3. Plus 3 gånger minus 2 upphöjt till 2. Minus 12 gånger minus 2 plus 8. Sådär. Då ska vi se vad det här blir för någonting då. Minus 2 upphöjt till 3. Det här blir minus 8. Minus 8 gånger 2, det blir minus 16. Minus 2 upphöjt till 2, det blir plus 4. 4 gånger 3, det blir 12. Och så sen här då minus 12 gånger minus 2. Minus gånger minus är plus. 12 gånger 2, det blir 24. Plus 8. Sådär. Det blev ganska mycket då.
Då ska vi se. Vi har 12 plus 8. Det blir 20. Det här blir 20, 30, 40. Det här blir 44. Så jag får 44 minus 16. 44 minus 16. Det blir 28. Sådär. Och så gör vi likadant när x är 1. Sådär. Sätter jag in en etta där överallt så blir det 2 gånger 1 upphöjt till 3 som är 1. Plus 3 gånger 1 upphöjt till 2 som är 1. Minus 12 gånger 1 plus 8. 2 gånger 1 det blir 2 plus 3 minus 12 plus 8. Då har vi 8, 10, 13. 13 minus 12 det där är 1. Så svar. Då har vi ett maximivärde. Då ska vi undersöka var hade vi det. Jo, maximivärdet hade vi när x-värdet är minus 2. Och funktionsvärdet när x är minus 2. Det är 28. Så maximivärde då. Det är 28. Och sen minimivärde. Minimivärdet det hade vi när x var 1. Och funktionsvärdet när x var 1. Det är 1. Sådär. Så då har vi minimivärdet 1. Och maximivärdet 28.